Då var det dags, den åttonde och snyft sista videon för den här gången om Student Matrix. Om du har hängt i så här långt så är du värd en applåd. Så, bravo. I den här videon ska vi kolla på ganska tråkiga saker. Den här config-fliken har en massa inställningar som man kan titta på. Och pilla och ändra saker i. Jag kommer gå igenom lite snabbt och så skriv frågor eller kommentarer vid den här videon eller på projektsidan på GitHub för det här projektet eller så. Om du har frågor, du kan mejla mig också förstås. Första inställningen heter Reset Update Flag After Update. Den kan vara fiffig ibland när man är rädd att man glömmer ändra de här inställningarna. De här ettorna och nollorna här. Om du sätter den här till en etta så kommer det varje gång det sker en uppdatering av en rad så kommer det här ändras till ett datum. Så kan man se när det ändras senast och så kommer den inte ändras igen för du ändrar tillbaka till en etta. Kan vara bra. Email for editors. Om du har kollegor eller så som du känner ska kunna redigera de dokument som skapas så kan du skriva in e-postadresser för dem här. Det behöver vara konton knutna till Gmail om det ska fungera eftersom Google använder Gmail-idén eller så för att, eller Google-idén är det väl, för att sköta behörigheter. Alert for each new file created. När du skapar nya såna här matriser så får du upp en liten pop-up då som säger nu skapas en matris för Johan 1, nu skapas en matris för Johan 2. Sådär. Jag vet inte varför det skulle vara användbart. Men jag hade den där och den ligger kvar. Template-nyckel för matriser har jag redan nämnt. Namn på fliken. Som sagt, det finns här flera eller kan finnas flera flikar i den här arbetsboken. Då ska man säga vilken som innehåller den grejen som ska uppdateras av skriptet. Suffix for spreadsheet titles. De här rubrikerna eller namnen på matriserna får elevnamnet och sen någonting efteråt. Och det här efteråt kan du bestämma här. Färger för upplåsta, godkända och review markerade rutor. Review har jag inte nämnt men du kan liksom nedgradera saker som är okej till review om du märker att den här eleven har tyvärr inte koll på det här längre. Och det kommer faktiskt fungera bra med Khan Academy-uppdateringarna. Om uppgifter på Khan Academy är satta i review så kommer de inte uppgraderas till grönt. Däremot om det är rött och någon har tagit någonting på review status på Khan Academy blir det grönt. För då har man någon gång klarat det här i alla fall. Jaja. Göra spreadsheets, alltså matriser, synliga för vem som helst som har länken. Sätt en etta här så blir det så. Gör en synlig explicit för eleven som tillhör. Nu kan du sätta en etta här. Då behövs det att elevmailen här är kopplad till ett Google-konto om det ska funka. Annars så tror jag att du till och med får ett felmeddelande, men jag är inte säker. Du kan, om du vill, kanske ge eleverna möjlighet att redigera sina egna matriser. I så fall så är de inte så mycket för att hålla reda på vad de har visat för kunskaper för dig som lärare, utan mer som ett kommunikationsverktyg och sådär. Och det är inte så dumt kanske. Det finns möjlighet att skapa dokument, ordbehandlingsdokument för varje elev också. Sätter du en etta här så kommer det hända. Då får du ta och ange ID:t för det dokument som du vill kopiera för varje elev. Klistra in här och du kan ge ett suffix till det namnet eller till det dokumentet också. Det finns ingen möjlighet att göra dem visningsbara för alla automatiskt. Så den här rutan används inte. Däremot så kan du ge explicit visningsbehörighet för eleven som den tillhör. Om du sätter en etta här. Och igen, det kräver att du har ett Google-konto kopplat till den adressen, mailadressen. Det hade varit jättetrevligt att ge elever kommentarmöjligheter i sina feedback-dokument. Det får du tyvärr göra för hand efteråt. Det går inte att göra genom de Google-skript som finns ännu. Däremot så kan du låta elever redigera rakt av och det kanske funkar det också. Och sen här till slut då är API-nycklar för Khan Academy. Det var det. Hoppas det här var givande. Jag tycker att det här sparar mig tid. Det här är en
det pratas ganska ofta om bedömningsmatriser och formativt lärande och sånt där. Och det är bra. Min poäng med det här är inte framförallt att genomföra formativt lärande. Det är en bieffekt. Eller formativ bedömning heter det. Utan det här är mer ett sätt för mig att hålla reda på vad eleverna har visat att de kan. När jag har gått igenom kursplaner och sånt där så har jag kommit fram till en ganska omfattande lista över vad jag vill kolla för kunskaper hos eleverna. Det behöver inte betyda att man måste ta alla de här för att få E och alla de här för att få C eller sådär. Men jag vill liksom ha något sätt att skriva ner vad eleverna kan. Och det blir ganska omfattande matriser. Jag kan ju visa tinyurl.com kunskapsmatris 2B till exempel. Här är kunskapsmatrisen för matte 2B, den mall jag använder för det. Det här är liksom massor med, ska vi säga, zooma ut en bit. Massor med rutor på det här viset. Här är det jag tittar mest på med standarduppgifter och grejer. Att eleverna kan liksom räkna ut rätt svar på standardgrejer. Här är problemlösning, det är det jag kollar mest på förutom standarduppgifter. Men sen även saker som liksom redovisning och mattespråk och kunna berätta när matte är användbart. Här borta har vi begreppsförståelse också. Det här är liksom jättestora saker. Och det går att hantera de här grejerna för att jag har vettiga verktyg och det är kul. Vad kan man mer säga då? Om man går till tinyurl.com, en liten URL. URL är alltså en sån här webbadress. tinyurl.com/studentmatrix. Då kommer du till projektsidan för de här skripten. Här kan man posta frågor och man kan komma med förslag på nya funktioner och sånt här. Mycket välkommen till det. Du behöver skaffa ett konto på GitHub här. Det är en snäll webbplats. Här samlas människor som bygger program eller datorprogram som ska hjälpa andra. Det här är ett ställe där man delar kod och program öppet. Precis som Student Matrix. Här finns det också lite dokumentation och länkar till videor och grejer. Och det var det. Hoppas du har kul. Vi ses väl någon gång. Jag heter Johan Falk. Jag är på Rudbeck i Sollentuna. Ja, hej då.